Den här uppgiften ska vi lista ut vilken som är exponenten. Exponenten är det som står här uppe. Den talar om hur många gånger man har multiplicerat talet med sig själv. Då kan man i början testa det här genom att testa sig fram. Man testar vad är 3 gånger 3. Ja, det är ju 9. Så det var ju faktiskt det rätta svaret. Det vill säga att 2 gånger har man gångat talet med sig själv. Så x är lika med 2. Sen ska vi lista ut vad basen är istället. Basen är det talet här nere som man har tagit gånger sig själv 2 gånger för att få 16. Då testar vi börjar med 1 gånger 1. Ja, det blev ju 1, det blev ju inte 16. 2 gånger 2. Ja, det blir ju 4, det blir ju inte heller 16. 3 gånger 3. Ja, 9 stämmer inte heller. 4 gånger 4. Ja, det är 16. Så vi säger att det här x:et här är alltså lika med 4. För att 4 uppåt med 2 är lika med 16. Så svaret är att det här talet är lika med 4.